Ah! Kratsa försiktigt din fram- och bakhova. Och det är så man säljer sin egen fot. Bettan! Det börjar! Vad är det? Nu ska vi ner programtid här på lördagskvällen. Kom jag av mig nu igen? Melodi nummer 1. Rebecca Kisspaus. Toa kö. Man bara står på rad och kniper kön till toan är lång. Bästa gnäll och stön, trist i toa kön. Man väntar, kollar fejan för en hundrade gång. Ber en stilla bön, trist i toa kön. Toa kön. Nanny, tjafs och rivsår. Och då sa de i telefon att de ska åka hemifrån. Kan du vara barnvakt, barnvakt, barnvakt? Ska jag vara barnvakt, barnvakt, barnvakt? Borde svarat nej, tatte batten sagt nej, det blir tajt. Men råkar säga nu okej, så helgen blev paj. Helgen blev paj. Nej, Saga, det här är min nalle. Du har en egen. Dratt i håret. Andra hand Jonsson. Sjaviga plagg. En byggnad med sjaviga plagg. Vlad reser. Byte i Strängnäs. Vi kanske blir någon timma sen med tåget. Hålla tid är svårt, skynda fram längs spåret. Vi trillar fram i mittgången och vaksamt granskar vi biljetter. Bläddra i vår tidning, detta och allt om branschen. Eller köp en macka ifrån bistrovagnen. Vi ser henne på ingångsscen i Skara, Hallsberg, byte i Strängnäs. Luta Ajax, torn. Vilket torn, sicket torn. Arkitekten var slapp. Där det skulle vara rakt står ett krokigt torn i Pisa. Ja, tornet står i Pisa. Var han lat eller kass eller glömt vattenpass? Satt hans glasögon snett eller slog den slint i Pisa? Ja, tornet står i Pisa. Anna friluftsdag, klassfest med massäck. Res med skolan, dra på sightseeing, kom bortom stan. Och liv och kliv och skabar och spåra björn. Klassfest med massäck, bland blast och pass. Klassfest med massäck igen. Vingarna, kalkon. Och står och pickar på bakbenen. Kalkon, kalkon, kalkonen står i leran rätt framåt böjd. På en sida som ett så nöjd. Kalkon, kalkon, en större kyckling, kyckling. Kalkon, kalkon, kalkonen står i leran rätt framåt böjd. Motor Stenmark, åkt bil till Finland. Men färjan åkte utan mig. Tanken diesel, hamn och snus. Det tog knappt 20 timmar. Jag tog bil till Finland. Så vad är det som åker? Va? Är ni redan framme? Vätan! Jag vill visa vem jag är, men fastnar i en kär. Hallå gänget, hallå hallå. Stort tack för att ni kollar på årets Melodifestivalparodi. Tusen tack, verkligen jättekul. Vi är så glada att ni gör det. Vi vill tacka alla som hjälpt oss att göra detta klippet. Och är det nu så att man skulle vilja få kontakt med oss för att vi ska komma och föreläsa eller berätta om någonting från inspelningen, så finns alla våra kontaktuppgifter här nere. Så är det, ha det bra gänget. Häng med!
är fantastiska djur. Även de i trä.